Heel ba, if you sting all health people, it's not normal to ba. What the hell is ba? It's fucked up. Återställa då på här. Vad som hände? Jag gör någonting. Vad hände egentligen? Fuck upp totalt. Del 2, del 3. Vad hände egentligen? Fan hände? Kunde inte jag göra något? Alltså, vad hände? Vad sviter som helst bra. Musik. Det var musik här då. Nu funkar det. Vatten.
inte tid att vänta. Mikro. Mikro tar nog hit. Fuck up här. Vad händer det här? Vad händer det här? Det är varmt, varmt. Swift Deluxe. Står där. Fly Luxurious 1 var... Var... Fly Luxurious 1 var... Lux Deluxe. Fly Luxurious 2 Swift Deluxe. Du ser det. Nice alltså. Lux or Lux race. Swift Lux race. Op, nice. Tack. Nu fungerar det. Jag fixar dem. Starta om hur jag ska det. Checkpointer. Checkpointer då. Rumpa. Inte rumpa. Rumpa uppe. Fan på himlen. Fan på himlen. Himlen. Jag har jobbat uppe i himlen. Himlen. Lunga himlen. Uppe i himlen.
Det var ju rea på Swift Deluxe förut. Jag ska passa på att köpa det då. Man är så flex på. Måste bara landa här. Här kommer jag lyxgrejer här. Här har jag Swift Lux, det ska se ut. Kolla. Kostar över 5 miljoner. Det kostar 5 miljoner. 5 miljoner. Fem miljoner kostar man. Runga. Jag får nog stå då. Kväll. Lyxiga grejer. Kommer du att lugga på? Här har jag gjort ett annat race. Har ett annat race här. Fergus fan har jag här på den här. Banan.
Yksveis. Kyckling, ris och currysås. Och... Rumpa på benen här. Fan, benen här! Ta bort benen. Där vi har... Kom där, då. Hur fan är det här? Kyckling, och ben kommer. Kyckling. Hon kommer benen dit. Ta benen kvar. Ja, benen är kvar. Vad är det fan? Gjort igen. Vad har du gjort egentligen? Fan! Ta det här för mat! Fy! Ta det här där. Med ben och brottskar på ungefär. Ta det här där. Vad har du gjort igen? Vad har du gjort egentligen? Har du gjort det egentligen? Hon har där för här. Hon har ben nu. Fan. Rensa kycklingen. Rensa kycklingen. De tror den här mannen hade rensa kycklingen. Rensa kycklingen annars. Koka kycklingen ner. Ben och brosk. Oerhört. Där. Kycklingben och kycklingbrosk. Kvar i maten. Vart är det? Och kycklingskinn också. Vad är det här? Det är jag. Jag fick något. Kyckling i saken så. Vad fan är det här för någonting? Vad fan är det här för mat? Kommer du äta det här? Kan du äta? Nu den här maten har inte rensat kycklingen av. Inte rensat kycklingen av. Vet du? Vad fan? Det är bara mat här. Äta bara riset. Ja. Kyckling, det är så kul också.
Följt med benen, följt med bröst, följt med skinn, följt med allt möjligt. Oätligt. Inblandade i det. Min spej var det. Ett av dem. No thanks. No thank you. Amazing. That's not. She's clean head around the lens. I am there. In your blood. In your blood. Skicklig helt orens. Nej, vi fiskar det här. Helt orensad kyckling. Fuck off. Fläsk och skinn och ben och broskad. Inblandat riset. Apa. Och inget. Kycklingbena, kyckling, skinn och kyckling, brosk. Spart lite på tallriken igen. Upp då! Se på. Upp med slöfocken. Stäng om. Rumpstängning. Stäng rumpan. Och maten kastar bort. Förstår vi inte. Förstår hon inte det. Min tjej Bess, jag fick maten av förstår att hon inte heller gillar det. Kycklingen var helt orensad, bara iblandad. Kokade hela kycklingen. Kylade kycklingen.
vissa ting. Ben och allting. Hej. Du är inte äta. Kan du det är ris kvar här. Jag ska nog äta. Runkel sätt. It was a mess. Krångligt, man kan inte vara i passiv mode när man åker i skärfinka. Man åker i de här guldflygplanen och guldkopplar. Värmna fisklinor. Gjort för mat. Jag har slängt i hela kyrkningen. Rensa själva. Rensa för den här till. No way. What was he thinking? Lots of mask I got for that. Rinse the chicken for it. He cooked the chicken here to clean it away. How are you? Hello. Stilsen. Oh, nice. Nice. Not good. Stilsen. Yeesh. Ja, 4-8-8. Fick det också. Samma lika som på. Titta! Förlåt. Piten står. Det är fiskpinnarna klara. Inte mycket.
Nej, aj, varmt. Varmt, smattar. Varmt, ja. Oj, sorry! Sorry! Råka. Ruta på tv. Ner då, fan då! Klantbil. Skynda på! What's going on? Give me that car! Kolla, kolla! Skit! Det är dyrare, säger jag. Tack. Det är samma skit. Runga. Så. Nej. Åh, mat. Gå. Mat. Åh, så. Oätligt. Läskigare. Kommer det läskigare lite? Ja, det. Där. Har ni läskiga riset? Halo, The Flood. Om ni har spelat Halo, så vet ni vad The Flood är. Och så här GTA. Det är läskiga. Lika läskigt, The Flood. Fiskfinnen är asvarma. Det går bra. Men nu då? Vad är det nu då? Åh, vad händer? Vad händer egentligen? Funkar. Det funkar inte, va? Varför svider man inte? Trött som man ser. Jag stirrar på den här tv-skärmen flera timmar än varje dag. Läskig.
Hva er det her for? Hva skjer det bare? Hvordan skal du kunne velge bil, velge egen? Hva er det her for? Hva er det her for? Hvordan skal du kunne velge egen? Tror du det er strikt med? Läskigt resa. Vad läskigt resa. Åh, herregud. Kör! Fan! Jag gasar på oss. Så bort och blanda! You can do it! Hey! Opa! Go, opa! No, look, opa. Opa. Go, opa. After long tears, we'll test that race again. The race is bigger than you go. Ask long tears, test that. Go. Foot, run off! Passaporo! Passaporo! Passaporo, run off! Passaporo, run off! Passa på dig då, fan av. Satan! Hur lång tid jag tog att testa det här racet igår. Tucka på. Tucka stå. Man får använda både handbroms och varmbroms, mycket. Hjälp, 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 hjälp! The flood. The flood. The flood, nu är det rätt. Where the flood är det? Hjälp, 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 hjälp! Hjälp! Jag flottar. Hjälp oss låda. Nej! Kom igen! Nej! Jag kommer igen här. Jag vill vänta. Kom igen. Nu kör vi. Nu kom igen. Vad fan är det? Nej, rumpa sig! Vad fan? Förlut. Rumpa har ni gjort. Ska man testa det här lite då? Ska man testa det här lite då? Nej, vad fan? Passa på! Passa på! Nej, vad är det? Wow! Kom igen. Satan! Fan är jag. Runk nära. Den där runket. Runka nära. Nu kör vi. Kör vi! Kom igen! Gasa. Kom igen. Jag går in här. Kom igen! Stanna vart med! Apa! Apor! Ibland är det mer drickare.
Ska vi? Ha! Vi kan nog inte. Vi kan nog inte. Kom igen nu! Kom igen nu! Åh, herregud! Apa, det är så. We can do it! We can do it! So shake for them. Shake for them, fan. Tall, shake for them. Tall, shake for them, fan. Oh, we did it! Beeps in it, we did it! Beeps in it! Oh, beeps in it! Beeps in it! Oh, we found it! Yes. Händer, händer, händer. Tillbaka igen då. Mims i huvudet här. Fan, mims i huvudet här. Hur har vi mims i huvudet här? Saker. Obehagligt, obehagligt, obehagligt. Obehagligt här. Obehagligt. Jag gasar på henne. Kom igen, kom igen, kom igen! Yes, yes, yes! Yes! Ja, rumpa! Fan, nice! Fan, vimsa, vimsa, vimsa! Fan, då! Nu ska det. Det är så. Läskigt vis det här. Med yr. Jaha! Jag står på land. Ja. Jag hatar kille. Tja. Nu kör vi. Hej! Haha. Det är så.
Men han var alltså orolig. Det var värre. Fan då! Lundblad. Jag hatar det. Du tar min kille. Wow! Apa! God! Just innan! Läskigt race som är yr. Hela fan! Kör det! Kör då! Runt och här och köra här lite. Så läskigt här. Läskigt race alltså. Det är den värsta race här ute. Så lägger han med huvudet. Lägger mig ner. Apor. Fiskpinnar. Kliar i ansiktet också! Åh, det kliar mycket bra. Stark ut och fan. We're gonna make it.
You're gonna make it, tra la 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 la. Yay! Rumpul. Scary. I'm going to stop. I'm going to stop. I'm going to page to mother. Mega lamba gigante. Vad så svårt. Det är svårt race. Omöjligt förstå. Alexander. Smart. Åka ner, fan vad bär! Bär till dig. Bär. Så åka ner, fan. Bär till dig. Åka ner här då. Så här. Så åka ner, inte bara ramla.
runt bland annat. Nej! Vadå? Fan, det här skit också! Jävla wallrides! Tack! Wallrides jävla också! Nej, jag hatar det. Oh my God. Vad är det här någonting då? Nej, vad fan är det här någonting? Vad fan är det här faktiskt? Aldrig i livet. Aldrig är det där. Fan är det här. Fan är det här. Asjävla fisk. Vägrar köra sånt där grejer. Apgrejer, Luka. Ska du komma? Fan. Apgrejer, jävlar.